Det är jag som är Sus Rooftop Sessions här och dagens artist är ingen annan än Lulu Lamotte. Hon har tidigare medverkat i Idol och Melodifestivalen och just nu är hon aktuell med Säg det igen. Första gången och mitt hjärta började bulta och plötsligt så hörde jag vackraste sången. Allting kändes så rätt, förutbestämt att det skulle bli du och jag. Sen kom vardagen och började ställa sina krav. Nu har det gått en tid och det börjar brännas vid. De små problemen börjar bli det största i vårt liv. Här sitter vi. Yeah. Hur är läget? Det är bara bra. Visst är det härligt. Du, har du sett på utsikten? Ja, det är fantastiskt. Alltså. På riktigt. Alltså, du vet, ibland alltså, när jag ser detta så blir jag så här. Alltså, jag kan inte vara mer stoltare än Malmö än alltså, när jag ser detta. Malmö är bäst. Ja. Se det. Du är från Malmö, eller hur? Yes, born and raised. Yeah. Lulu. Yes. Vem är Lulu? Fast innan vi går in på det så vill jag jättegärna veta lite mer om låten du precis framförde. Mm. Den heter Säg det igen och är en låt jag släppte i januari. Och finns även en video. Du sjunger den på svenska? Ja, det är mitt första släpp på svenska. Eller skånska. Då. Och sen när man ser på samhället och sånt så känner jag att det behövs en låt som är lite positiv och att det kommer gå bra.
Och det ordnar sig alltid, eller hur? Ja, precis. Allting ordnar sig. Det. Men du, sist så släppte du också, förra året så hade du en singel som heter Pray For You också. Mm. Som också är en sån... Berätta, i vilken fas är du i, Lulu? Jag vill veta. Ja, jag är en sån här, jag tror jag är en förändringsfas där man känner att för fan alltså, det måste bli bättre nu och jag tycker allting bara, folk är så hatiska och tråkiga. Och sen samtidigt kan man se så här, kärleken för Malmö och kärleken till andra. Så att den finns ju där, det är bara att alla måste börja plocka upp det. Och då blir jag genast nyfiken på, hur har det varit innan? Var får du den här om att... Jag tror är det att... någonting som du har gått igenom? Förlåt, ja. Nej, men jag tänker mer på när jag växte upp. Då hängde vi... alltså nu är jag ju från stan, mitt i. Och då var vi kompisar från alla olika länder. Det var inte uppdelat. Det var liksom... Det fanns inte riktigt på det sättet. Kanske inte var... Ja, jag vet inte varför... Och jag känner att det har blivit lite mer uppdelat nu. Alltså, lite mer kidsgangsters och sånt tycker jag också det har blivit. Hur ska vi göra för att förändra det, Lulu? Ja, men det är bara att skärpa till sig. Vet du? Sprid kärlek, sprid kärlek, sprid kärlek. Det är det. Ja. Men du har hållit på med musik ganska länge. Ja, för alltid. Typ. Mm. Hur gled du in på det sparet? Jag vet inte. Jag bara har sjungit alltid. Så här, det finns kort nästa år, så här, och dansar och sjunger och... Ja, jag gjorde det redan på dagis liksom. Så att det bara finns med mig. Det är underbart att ha haft dig här, Lulu. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Tack för att du kom hit. Kan vi inte bara ställa oss här sen och bara titta ut över Malmö? Ja, faktiskt. Ska vi höra din låt i bakgrunden? Ja. Säg det igen. Säg det igen. Tack så jättemycket. Tack.